Jag heter Lars Pålsson och jag är ägare till Kvarngården. Och jag har ju huvudansvaret för alltihopa här, men jag arbetar främst med ekonomin och energiproduktionen på gården. I övrigt så är det Martin och Caroline som jobbar med djuren och ansvarar för djuren. Nu står vi ju i samlingsfållan här inför den nya batchmjölkningsanläggningen. Så att det är ju här djuren kommer in. Entrén till alla robotarna är ju här då. Vi hade ju ett behov av att förändra vår mjölkning och mjölkningen och mjölkningsprocessen vi hade idag. Vi såg möjligheten i det här alternativet. Då kände vi det här med batchmjölkningen då. Då kände vi att då var detta någonting som passade oss väldigt bra. Mitt namn är Martin Pålsson och är bror med Lars. Och jag har jobbat med honom sedan 2000. Min roll på gården det är så att se till att det fungerar med djuren, foderstater och att se till att personalen att det funkar och schemaläggning. Som Lars berättade innan angående hur vi har mjölkat och hur vi vill förändra det så har jag varit lite skeptisk just med robotarna. Men för en 4-5 år sedan så kom det en ny generation som var att de var bättre än människan. Så där blev jag väldigt intresserad av detta systemet. Men jag har ändå inte kunnat tänka mig att applicera det i de gamla stallarna. Ja, för att lösa detta med batchmjölkningen så blev vi tvungna till att bygga ett nytt stall jämte de befintliga stallarna och i anslutning till den gamla mjölkgropen. Därutav så kunde vi också få till logistiken med djurflödena ifrån de befintliga stallarna till den nya anläggningen här. Så allting är sammanlänkat då med det gamla, alltså jag tänker både stallet, mjölktransporterna, alltså man tittar på mjölkledning och allt det här då som ska bort till de befintliga tankarna. Och bara tänker man just det här med att man kör batchmjölkningssystemet, då får vi ju centraliserat mycket utav utfodringen, vakuumet, mjölktransporterna. Det var ju ett sätt att kunna få detta att fungera väldigt bra. Alla de här bitarna får vi ju väldigt stora synergieffekter på. Det är ett enkelt och bra sätt att bygga. Sen stora fördelarna som vi har, som vi tycker också när vi tittar på batchmjölkningen, är ju att vi blir av med djuren i stallarna. Så vi kan gå in och stry och vi kan gå in och skrapa ner och vi kan göra allt de här sakerna som man behöver göra då, va? Och då har vi ju 2 gånger om dygnet som stallet är tomt på djur. Att vi vill ju även komma åt arbetsbesparingen som innebär med den här tekniken med rätt rutiner och alltihopa. Hittills så har vi sparat ungefär 22 timmar per dygn i arbetstid på just själva mjölkningen. Jag heter Caroline och jag är ladugårdsförman här på gården. Min roll den har ändrats ganska mycket från att gå från mjölka normalt till den nya tekniken med robotar. Det blir ju en jätteomställning. Det stora är nog som sagt tekniken och ta del av all information som vi inte har haft innan och kunna sortera ut det bästa för att kunna göra det bästa för framtiden här då med både mjölk- och djurhantering. Vi kan följa upp djuren på ett väldigt bra sätt genom vi har en selektionsavdelning där vi kan stoppa undan djur där jag ser celltal och så vidare om jag vill kolla upp speciella saker. I vårt gamla system så var man mer bunden till personalen och få information från vad som händer under en morgonmjölkning eller och så vidare, hur kon mår och status på kossan. Idag får jag helt andra siffror med hjälp av konduktivitet och låga mjölkmängder och så vidare. Idag börjar vi 3:15, så börjar vi med toppkorna och de nykalvade mjölkar dem först. Och sen gör vi olika gruppbyten under mjölkets gång. Den största gruppen är ungefär på 100 djur. Så vi har 6 grupper idag som går igenom robotarna. Idag är vi ju i huvudsak en person som driver och puttar in djur till robotarna och sköter gruppbytena. Våra sorteringssystem fungerar ju så att den sorterar in djuren till rätt grupp efter de är mjölkade. Så att vi behöver inte flytta något djur manuellt idag utan det sköter ju grindarna helt och hållet. Så det underlättar jobbet jättemycket. Ja, om jag skulle göra om detta igen, jag skulle göra precis likadant igen. Jag ser ingenting som jag skulle gjort annorlunda. Det enda vi gör här det är personal och finjustering med djurflödet. Annars så fungerar det som vi hade tänkt oss.